Det var en gång tre människor som skulle över en bro. Men över bron så fanns ett troll. Nu ska vi visa er bockarna. Här är lilla människan. Här är mellanmänniskan. Och sist, men inte minst, stora människan. Men kolla Bruse! Det finns ju jättefint gräs här. Men på andra sidan finns det mycket finare gräs. Nu ska vi gå över den här bron! Vem är det som trampar på din bro? Det är bara lilla människan! Det är mellanmänniskan! Han är större än mig! På vilket sätt då? Han har mycket mer fett och han är dum i huvudet! Du får ta han! Okej! Stig och brinn i sådana fall! Vem är det som trampar på min bro? Det är bara mellanmänniskan! Du ser vad dina god! Större lilla, jag ska köpa upp dig! Men mellanmänniskan är mycket större än mig! Men det är ju som är mellanmänniskan! Ja! Jag menar den stora människan! Han kommer nästa gång och jag vill ha gräset där borta! Är den stora jättegod då? Ja, han smakar som McDonalds hamburgare! Ja! Nu har de äntligen kommit över till det goda gräset. Och det gräset, det här är jättegott. Slut på sagan. Hej då. Nu kan jag käka och klättra gräs. Snipp, snäpp, slut. Så var sagan slut.